Så legg anna, og lute samband mellom veljaren og den folkevalda. Da halda bare fyrskiparen av folkefonden, så vil helten i neste måned. Hesen Polkren skal nå kjipa pensjonslovene, og hever fond i fortjermale rannon, sammen vi embattesfalkon. Hvis Polkren hever om på ur ødlån flokken av løgtenkje, så det en tropeløyke at tjekven mellom lovkjøvende valgte og den vanlige borgeren i landen alt og stor. Til halda hesebager, og tog kjipadar i samstarve ved Torshånd kommuno for gjennom storun allmennom folkafondi og utvardegar i september. Folkareie skal ut til folke, sier Olav Rugail Guttesen og Johannes Misker. Alltså, folkareie utgör folksnån fjöra kvartar, kan vi säga, men i middelen här är det ofta öliga lite samband mellan väljarna och så politikerna som sitter här uppe. Och här vill jag vidstå vid hessen tilltäisnån få ta samskift i läater. Folkafondren är ett kärkom i huvud att minka tjönna mellan politikerna och borgaren, Heldur Rigmor Dam, løgtingskvinna. Jeg halte jeg vidt av bruk for en og hverjon høve og en og hverjon plattforme som kan styrke om falskare ei i hverjon. Og vi tar ikke, det er ikke ordentlig ikke opp for åkken føringar at det er ikke, det er en virkjen med leikare og i falskare ei, er ikke bare en møleik. Det er faktisk en skylda. Hesen Falkafondren i virtvar det er stavar ur Gotlandet og er så gjerne kommet til Bornholm. Og Bavonstoven er undertøkende stor. Fyrir røygarne sier at stårer Ahu fyrir tiltesnån i Høyvøyk og langt og nu grøyt at negv politisk fjell og Ahu-abalskar fyrir at heva bas og i høllene. Her er trett vera fyrirlestrar, palporsfonder og formannsomfer. Hva er det som gjør det spennende i Kipa Fyrirjusen? Til første fyr, et slikt tiltak i Fyrirjum, det gjør det spennende automatisk, og pluss støttene av det er rettelig størst tiltak. Så det er en stor arbeid at det heva og det er veldig spennende. Altså, åraskift er veldig kvast. Och det är förankar är eller svart kvitter som några skifte men är det mentan är man mera nyanserad man när till några semjer och man upplöser kvann annan och är man en mjuk i för att pass hin mot passion till där hevra så är det något ska sagt för och det tant passion halt är att han ska styrkast om du först och fullt urslit på sig ut och för att du så natt vi som tilltäckning. Ja, så har vi ett vånande natt att folk släpper morgon framåt. Att här är det som jag tycknar vill ha lyckats när jag myndar av till vanliga folksnån som bär av till en mån 2-3 som sitter här uppe.